beredd att ha fel. Let's go hörni. Jag What's going on? Okej, såg ni pigmentet på där? Jag tycker penseln är för kort. Personlig preferens. Stora händer, grinelli, skeptisk på penslar. Hur många liv du har gnällt över att mina penslar är skitiga? Det är ingen som fortfarande har magiskt tvättat dem. Det blir inte att man inte kan rädda det. Damn. För att jag har ingen självkontroll. Okej, så jag vet inte hur ni känner, men jag har då väntat i år på att Felicia Aveklev äntligen ska släppa sitt eget sminkmärke. Och nu har det äntligen hänt. Hon har släppt sitt eget sminkmärke Loud Cosmetics. Och idag ska vi testa hela kollektionen to the T. Jag känner inte Felicia, men jag har träffat henne några gånger och hon verkar genuint vara en av de sötaste kvinnorna på den här jorden. Och hon är ju otroligt duktig och hon har släppt ett sminkmärke som heter Loud Cosmetics. I den här lilla lådan så är det en ögonskuggspalett, det är lite penslar och det är en mascara, om jag inte missminner mig. Och jag blev inbjuden på lanseringspartaj, men jag kunde tyvärr inte delta. Men jag har fått hem en kollektion, alltså en ögonskuggspalett, de tre penslarna och mascaran ifrån Loud Cosmetics. Men jag har också beställt en till er. Jag har redan öppnat den här lite, eller snarare så var den redan sönder i posten. Så jag var bara tvungen att liksom dubbelkolla så att ingenting var sönder. Oh, där stod min adress. Sorry. Men jag har alltså köpt den till er. Så det enda ni behöver göra för att ha chansen att vinna hela kollektionen står överst i min beskrivningsbox här under YouTube-videon. Så delta jättegärna om ni vill vinna hela kollektionen. Och jag har så jävla höga förhoppningar. Så jag kommer att, jag vet inte vilken av de här som jag har fått och vilken jag har beställt, men jag har betalat för den ena, den som ni kommer vinna alltså helt själv. Men jag kan säga det redan nu, för att som sagt den här kom sönder, så det är ju inte deras fel kanske, utan mer leveranssättet. Men jag har lite synpunkter redan. Jag har inte tittat speciellt noga, jag har öppnat locket här men jag har inte tittat på produkterna någonting. De skickade den här återvinningsbara och återvunna yttre kartongen. Och sen har de då den här inre, vad ska man säga, jag vet inte om alla ordrar skickas så här eller om det bara är när man köper ett bundle, för att jag köpte ju allting, eller om det är en PR-grej, en början så här. Men det här är i alla fall en typ av svamp. Och jag kan säga det, när jag öppnade den här, nu förstod jag att den här kartongen har varit lite på vift kanske. Den ena utav dem då. Jag tror att det är den som jag faktiskt har. Jag tror faktiskt att det här är den jag har fått i PR, om inte jag missminner mig. Den andra är den som jag har köpt själv, alltså det är precis lika innehåll, men ni fattar. Med det sagt, den här överallt, kolla här nu, nu ska jag stöka ner här inne. Ja, nej jag vet inte om ni ser, men det kommer ut så jävla mycket sånt här ludd. Så det här är ju liksom ingenting man kan återanvänd och ingenting så, jag vet inte hur nedbrytbart det är, men det är tydligen en svamp. Och inuti den här då, nu ska jag inte tjata mer om det, så ligger produkterna. Och jag har åsikter om det här redan nu. Jag vill säga det som sagt, jag känner inte Felicia, men jag ser upp till henne som fan. Jag tycker att hon är en så jävla hardworking lady som gör sjukt rolig content och har gjort det otroligt länge. Men jag lägger ner dem här på golvet och jag lägger också bort den här. Oj, där var min adress igen. Jag lägger också bort den här. Jag kommer öppna den och kolla så att den är i OK-skick, annars kommer jag skicka den så här till vinnaren. Men så här ser det alltså ut på insidan. Jag har definitivt åsikter och jag vet att det finns en förklaring till de här sakerna. Vi börjar med det som ligger överst, det här är penslarna. Och här har jag så mycket åsikter innan jag ens har sett de här produkterna. För det första, de är matta. Och i den här svamp, vad ska man säga, svampförpackningen, så de är fett skitiga. Egentligen så hade jag velat gå och tvätta de här nu, men de hinner inte torka innan jag ska liksom använda dem. Och jag tror att man ser också det lite på mascaran. Mascaran är dock glansig så det fastnar inte smuts på den på samma sätt. Men innan jag har inte tagit ut ögonskuggpaletten, jag hoppas verkligen att den är hel på insidan. Men jag tror kanske att ni ser, ser ni hur skitig den här är? Och repig för den delen. Och jag tror att det är svampen. Vi ska se här, jag tar bara ut den försiktigt, jag slänger bort svampen här borta, men jag tror kanske att ni ser när jag gör så här. Jag hoppas det i alla fall, hur otroligt smutsig det här är. Och det är liksom inget problem, men jag hade kanske önskat en liten sliv eller så. Jag vet att det är för att spara ner på både så här miljöaspekten och så. Men penslarna kommer inte ens i en liten skyddande, du vet, man kan ha ett litet nät. Det finns säkert liksom, alltså de hade kunnat rappa lite i papper eller vad som helst.
But I have some thoughts. Jag kan också säga att de här, och jag vet inte om det syns, det är minimalt, men alltså jag tycker att det här är viktigt. Det här är inga billiga grejer. Ögonskuggspaletten kostar 545 tror jag. Jag kommer inte ihåg exakt vad penslarna kostade, men jag klipper in det här. Och mascaran är inte heller jättebillig. Och jag tycker att de känns ganska billiga för vad de kostar. Penslarna är också väldigt, väldigt korta. Vi har pratat om det här förut. De är inte överdrivet korta, men de är kortare än vad jag föredrar. Om jag håller så här nu, speciellt Angelica tänkte jag säga, det är min andra vän, Felicia som är också makeupartist. Jag vet inte hur mycket hon har jobbat som professionell makeupartist, men hon är ju onekligen otroligt duktig på smink och har gjort väldigt mycket. Så har man lite större händer, jag har ändå ganska stora händer, men då vill man ju ändå att borsten ska ligga här. Men jag vill också kunna hålla ganska långt ut, för att om man håller här inne, då blir det inte så flowy. Sköna bristles ändå, utan det blir ganska hårt. Om man gör här så kan man göra mycket mjukare. Och jag gillar inte att de är så korta. Med det sagt, det kan göra för någonting. Det här är ett exempel mot Sigman, som är min preferred längd, eller vad man ska säga. Jag ska hålla dem mot varandra förresten, metalldelen. Inte jättestor skillnad. Så att jag såg att någon hade skrivit det, att de tyckte att de var lite för korta. Jag tycker att de är lite för korta, ingenting som stör mig. Däremot så tycker inte jag om det matta, det är svårt att hålla rent, de ser fula fort. Jag gillar dock att Loud, alltså som heter Loud Cosmetics, att det är intryckt i den här, eller vad man ska säga. Alltså det är inte en text, så det kommer inte skavas av på det sättet. Det gillar jag jättemycket. Det känns väldigt lyxigt och också väldigt genomtänkt. Penselvalet då, återigen, not my favorite. Det här är inte, om jag hade valt tre penslar att släppa till en ögonskuggspalett, som vi strax ska öppna, jag lovar, och vi ska också strax börja testa, så inte de här tre varianterna som jag hade valt. Jag hade valt en större fluffig pensel. Jag hade helt enkelt, jag hade tagit bort de här två, behållit den här. Och det finns en jätterimlig anledning till det. Den här är väldigt lik en Sigma E25, som ni vet att jag gillar. Jag brukar prata om det, den är platt men den är fluffig. Den här kommer gå att både packa på skugga med, men också blända mindre områden. Det här är mer av en pencil brush, men för att vara en bra pencil brush så tycker jag att den här är alldeles för fet. Den går också jättebra till detaljarbete, ytterkornor och så, men den är inte versatile nog. Allting som jag kan göra med den här kan jag göra med den här. Så den här är liksom inte en typ av pensel som jag tycker är ett måste. Och den här är alldeles för styv. Den här är bara lite större än pencil brushen, men jag kan liksom göra allt som jag kan göra med den här kan jag göra med den här. Och hade hellre haft tre sån här då i så fall. Och lite bedrövad måste jag säga att jag är, att det inte är någon platt pensel. Jag vet inte vad Felicia har för tankar själv, och jag tycker att det är kul att hon släpper penslar, verkligen, men hon gillar ju att göra väldigt mycket så här lite mer avancerade, cut-creasiga saker och så. Därför tycker jag inte att det är så mycket om brand. Det här är liksom inte, för mig är det här inte ett komplett kit. Och jag kommer inte kunna använda bara de här idag, men jag ska kunna göra ögonskuggorna justice. Med det sagt så vill jag verkligen, och då vill jag verkligen säga det, att penslar är otroligt personlig preferens. Jag känner makeupartister som mer eller mindre lägger hela sina makeuper med fingrarna. En pensel, liten pensel, stor pensel, platt pensel. Alltså det är hur man har lärt sig, det är bara personlig preferens. Och ja, nej, jag vet inte vad jag tycker om penslarna, det ska bli spännande att se dem. Dock kan jag säga att jag tycker att de känns otroligt bra, de är inte ett dugg scratchy. Jag önskar att jag hade hunnit tvätta dem här lite innan, men då får ni inte den här videon idag. Ja, den är väldigt mjuk och härlig och de känns väldigt bra. Men det är också någonting som känns lite billigt med dem, I'm so sorry. Mascaran kommer vi prata mer om, jag kan inte gå igenom den så himla mycket. Jag ska se hur wanden ser ut. Ja. Jag gillar den här typen av wand, verkligen. Gjord i Tyskland. Undrar vad penslarna gjorde, det står ju onekligen inte här, säkerligen på hemsidan. Jag gillar den här typen av pensel. Den där ska bli väldigt spännande och se vad jag tycker om mascaran. Mer om den sen. Återigen, mascaran känns också i ytterplasten ganska billig och också väldigt, väldigt basic. Förstår ni vad jag menar? Jag har typ 150 mascaror här, ni ska få se. Öppnade, du vet så. Det är dags att rensa här snart. Det finns liksom i alla varianter här. Här har jag en Kaja, du vet, de kostar typ 200 spänn. Jag har Beauty Act någonstans emellan. Och så såna här superbilliga. Typ det här är en som jag verkligen älskar dock. Claudia, 30 spänn på GKs liksom. Jag har också All I Am som kanske är ungefär i den här prisklassen. Och vad påminner då, vad påminner då tyvärr den här mest om? Jo, typ 30 spänn mascaran. Det är ingenting custom, det är ingenting speciellt. Behöver man det? Nej. Det gör man inte.
Personligen så tycker jag bara att det känns lite lite billigt. Men är mascaran bra så skiter jag i det. Men vi får se. Men det som vi kanske mest har väntat på är ju givetvis ögonskuggspaletten. Den är ett. Gud, det känns som att jag kritiserar väldigt mycket nu. Om man tar väldigt mycket tid på, du vet, ingen yttre plats på penslarna, återvunnet material på saker, svampförpackningar, vilket är helt jävla genialiskt. Det låter ju sjukt trevligt. Jag har sett hur Felicia skrivit om det, eller Loud Cosmetics har gjort det. Varför väljer man en big block av plast till paletten? Det billigast, antagligen. Alltså, ja, jag har lite, det korrelerar liksom inte riktigt för mig. Om man nu ska satsa väldigt mycket på det. Och med det sagt så älskar jag den här typen av förpackning. De är lätta att ha med sig, de håller i regel väldigt mycket. Lätta att torka av, väldigt snyggt med det här typ monogrammet som är in. Det är liksom intryckt, inte påklistrat. I really like it. Med det sagt, nu då när jag har visat er att den var så jävla skitig. Den är, när jag bara torkar av den så där, jag kan torka av den med min klänning om ni vill. Ni ser här, så är den ändå, den är ganska repig redan. Och det är liksom 2 minuter sedan jag öppnade den ur min kartong. Oh, men det viktigaste av allting är ju såklart att alla ögonskuggor är hela. Superfin. Alltså den ser skitfin ut, stor spegel i också. Jag har dock tankar. Jag har tankar! Och det första är, alltså Felicia är ju antingen, i mina ögon, så är Felicia antingen så här blue cut crease med massa glitter, eller så är hon såhär smoky, soft, eller såhär cat eye, sexigt liksom. Någon utav de två. Ingenting utav det här, den här skriker ingenting av det. Det känns som att Felicia har valt att försöka kunna göra båda. Personligen så tror jag mer att det förvirrar konsumenter än än någonting annat. Alltså att ha, jag vet inte, jag kanske är negativ, men du kan ju egentligen bara göra, alltså i mina ögon och hur jag tänker att ni brukar resonera, du kan göra något med det bruna, eller ska du göra något med det gula och gröna, eller något med det rosa. Du kan inte göra så mycket med grönt och rosa, det kan du, men ni kommer inte göra det, eller majoriteten kommer inte göra det. Du kan inte göra så jättemycket med det bruna och, ja, brunt och rosa kanske, om man är lite wild and crazy. Det är också 2 stycken skimmer bara i paletten, och de 2 skimmerna är väldigt väldigt lika. Det är då Lawless och Lust. Samma färgskala, bara ljust och mörkt, utan att ha swatchat dem ens. So I don't know. Jag vet faktiskt inte riktigt vad jag ska tycka om färgvalen. Jag älskar alla färgerna. Individuellt så är alla färgerna sjukt fina. Men jag tror kanske att jag hade tyckt att det var, hade makes more sense om hon hade släppt 2 stycken typ. Tänk att den här är en. Och att den här är en typ. I would have thought that made more sense. Men jag kanske bara är tråkig. I'm not sure. Jag är så jävla taggad på att testa i alla fall. Jag är beredd att ha fel. Jag hoppas, du vet, att jag ska älska de här. Att det här bara ska glida över locket. I'm so excited. Det slog mig också nu att paletten, att det är L här, är nog inte på grund av att de heter Loud Cosmetics, utan på baksidan nu, tittade jag noga, så heter den The First Letter Eyeshadow Palette. Så det här är helt enkelt L-paletten. Alla namnen heter någonting på L, vilket jag tycker är hella cute. Alltså 10 utav 10. Och jag såg det inte förrän jag filmade närbilderna nu, innan jag börjar använda dem. Ingen aning om var jag ska börja. Men jag börjar någon annanstans som inte har med ögonskuggspaletten att göra. Jag lägger ögonskuggsbas. Jag kommer använda den ögonskuggsbasen som jag alltid använder. Det här är Gloss God's That Base i färg nummer 3. Jag länkar den här nedanför, den är alltid länkad under alla videor. För det är den jag använder i stort sett alltid. Det finns flera jag tycker om, men i stort sett alltid. Och jag tänker att jag... ja, jag testar de här ögonskuggorna som att jag alltid har använt dem, och ni förstår vad jag menar. På det sättet som jag alltid använder. Så jag lägger bara ut det över hela locket. Och jag tänker också att jag ska försöka göra en look med bara de här penslarna.
Och jag hoppas verkligen att de är fina. De känns väldigt bra. Jag vill ha en större fluffig pensel och en platt. Jag kan inte, I cannot stress that enough. Men kanske funkar de här penslarna perfektion tillsammans med ögonskuggspaletten. Jag har grönt på mig som ni ser, så vad tror ni att jag ska använda? Jo, grönt och lite gult och den svarta tänkte jag. Ett trimmer givetvis. Jag ska försöka använda så många som jag fysiskt kan. Den här som jag håller upp här nu är en Sigma E25. Den är inte skitig, den är stained dock, så den går inte att få ren. Det här är alltså jämförelse mot en av mina mest använda ögonskuggspenslar genom livet. Så ser ni förhoppningsvis att de är extremt lika. De är lika stora. De ser ut ungefär att vara lite lika fluffiga. Min Sigma har jag använt i typ 10 år, så att det är klart att den är lite fluffigare. Och de ser ungefär lika täta ut. Så den här har jag väldigt stora förhoppningar på. Och jag kan redan känna det. Att den är lite kort efter hur, efter hur jag brukar hålla. But we'll make it work, I'm sure. Jag kommer börja då med färgen Lucky, som är den gröna. Inte överdrivet pudriga skuggor. Bara personlig preferens. Huruvida man gillar det eller inte. Ska vi se här om min ögonskuggsbas har lagt sig lite. Let's go, honey. What's going on? Okej, såg ni pigmentet på det där? Gröna skuggor, speciellt matta sådana, tycker jag är ganska, alltså generellt, svåra att formulera utan att de någonsin varit i ett formuleringslabb. Men de är ofta bra patchy och det är inte den här. Okej. Work. Kolla den gröna. Jag börjar i alla fall med den i ytterkant och sen så kommer jag, eftersom jag inte har någon platta så kommer jag inte göra något cut creaseigt, ingenting så, utan vi kommer göra någon typ av, jag vet inte. Sotning, men jävlar, 0% patchy. Patchy på svenska, Margareta, kom igen. Fläckig. You got this. Kom ihåg att vi kollar på mitt högra öga, inte på mitt vänstra. Jag har helvetes mycket torrfläckar på det ögat efter väder om ställningen efter Thailand. Det har inte riktigt lagt sig än. Så give it some time. Men alltså gud, 0% fläckig. En matt mörkgrön skugga, 0% fläckig. Inte för oss sån, I did not see that one coming. Alltså jag hejar på Felicia. Jag vill så jävla gärna att jag ska kunna säga till er, det här är det sjukaste jag använt. Och den här gröna, jag vet inte när jag testade en mattgrön som jag tyckte så här mycket om vid bara liksom första applikation. Jag tycker penseln är för kort. Personlig preferens. Stora händer. Grinellig. Skeptisk på penslar. Just saying. Men wow, vilken grön. Nu ska vi blända ut den här lite. Jag går till den här lite större fluffiga då, som inte är speciellt stor och fluffig. Den är ganska liksom. Men ja, vi ska se. Jag har ingen produkt på den nu då. Nu ska jag bara blända lite. Jag kan inte hålla upp ögonskuggspaletten, så jag får titta lite här i min spegel under om ni undrar. För att den är svart och då kommer jag ljusbalansen. För er som någonsin hållit på med kamera. Lite svår att blända. Jag måste bara dubbelkolla en grej. Det är inte meningen att fuska. Jag vill bara dubbelchecka. Jag behöver bara... Hur många av du har gnällt över att mina penslar är skitiga? Det är ingen som fortfarande har magiskt tvättat dem. Jag tar bara en stor fluffig pensel. Det här är flare, ni vet, som jag brukar använda. Jag vet också att Felicia gillar flare. Så att det känns givet. Jag ska bara se. Oj då. Åh nej. Kolla ni. Ni såg det i real time. Jag har inte hållit på mer. Ser ni vad fläckar det redan blir? Det blir inte att man inte kan rädda det. Jag gillar inte heller den här penseln. Den här penseln skulle jag, den här typen av pensel. Det är inget fel på borststrån och ingenting, men den här typen av pensel är ingenting som jag skulle använda. Och den är hella patchy, fuck! Det började ju så bra. Jag ska se ifall det går att fixa patchigheten genom att plocka på där igen. Det brukar det inte göra. Jo. Kanske. Vi får se när jag är färdig. Låt oss hoppas att det inte är tillbaka på drawing board. Nu kommer jag blanda de här två gula och orangea. Nej, vet du vad? Jag tar bara en gula. Jag tar den som heter lagom. Jag gillar att en gul heter lagom, liksom. Ja. Nu tar jag då den här som jag inte tyckte så jättemycket om penseln och lägger för... Damn. Ja, de är pigmenterade. Kolla. Jag bara har klappat liksom aslätt. Jag lägger i alla fall den här på... Oj, jävlar! Alltså inte för att vara sån. Jag har en gång i tiden, vi ser, tagit fram en helt egen palett som heter Incendio. Ser det här som reklam, för den här finns att köpa. Incendio med glossguards. Som ni ser, jag har en gul där i.
Och det är inte ofta jag säger det här nu som jag säger. För övrigt så är den väldigt, väldigt lik gul. Måste bara swatcha dem bredvid varandra. Nej, det var de inte. När de väl... Jo, de är ganska lika ändå. Men hur som helst. Jag vet hur svårt det är att formulera bra gula. Det vet jag. För det har jag gjort. Och det här... Säg inte det högt, hörni. Kan vara den mest pigmenterade gula jag någonsin har testat. Är det någonting bra får ni avgöra själva. Det är ju inte någonting bra. Och, men gud, det ser ut som någon har slagit mig. Det är ju inte någonting bra om den inte går att blända. Går den däremot att blända? Då har vi en vinnare. Jag gillar inte den här penseln. Inte alls faktiskt. Jag förstår inte. Det är inte en blending brush. Hon kanske tycker att jag ska använda den på något annat sätt. Men jag vet inte. Jag kan inte komma på ett användningsområde för den här. Så jag skiter den här nu. Jag hoppar tillbaka till flärpenseln. Jag vill kunna testa ögonskuggorna som de är också. Nu ska jag blända uppåt. Och... Pan. Ja, kanske. Ge mig en sekund. Jag ska blända här lite nu. Väldigt lätt på handen. Stor struf för pensel. Det är nyckeln. Och det här är den sista jag kommer ha uppåt. Jag ska ha en, den svarta också tänkte jag längst liksom i mitt yttre V. Den här gula bländar är fint på egen hand. Uppåt så är det inga konstigheter. In i den gröna. I don't know. Är man en person som går från ljus till mörkt kanske. Jag gillar att gå från mörkt till ljust. Förutom alltid med svart. Jag gillar att göra det svarta sist alltid. Varför vet inte. Ja, den där sidan bländar är mycket finare. Ge mig en sekund så ska vi se. Jag gör ingenting annat än precis det jag gör nu. Blända fram och tillbaka med en stor fluffig pensel. Väldigt lätt på handen. Slår av den emellanåt så att jag inte bara lägger till nytt pigment eller flyttar dem för mycket. Och sen håller jag mig precis på kanten så att jag inte bara blir en stor grå muschelig musch av det. Okej, åsikter är gjorda. Nu ska jag bara under tiden som jag förklarar dessa åsikter ta samma första pensel. Jag har inte lagt på någon ny pigment här. Och sen så ska jag bara se om jag kan blända den här kanten lite till. Väldigt precis på kanten och väldigt mjukt. Är det här min nya favoritformula? Nej. Är det här en fin formula? Ja. Är det en pigmenterad formula? Ja. Är färgerna fina ihop? De här två är det. Är de lätta att jobba med? Ja. Är de svåra att jobba med? Ja. Det beror lite på, förstår ni? Det beror lite på vad du kommer göra. Gillar du otroligt bländade luckor och inte vill jobba för det? You're gonna have a hard time. Med det sagt, jag har fått en fin övergång. Det kommer bli jättefint när allting är på. Så ändå positiv utav hur de bländar ihop. Väldigt skeptisk först. Men... ändå positivt överraskad. Det har inte tagit speciellt lång tid. Nu kommer jag att ta, innan jag går in med den svarta, så kommer jag att ta last här. Okej, otroligt krämigt skimmer. Inte super, det är ett skimmer, inte en metallic. Jag vet inte vad de kallar det. Så noga har jag inte tittat. Nu tar jag fingret. Pigmenterad AF. Väldigt krämig. Som sagt, i mitt huvud är mer av ett skimmer än ett en metallic skugga, men de kanske kallar det skimmer så jag ska inte lägga mig i det. Jag tar samma pensel som jag använt först, jag bara drivit av den lite på min byxa för att jag har ingen självkontroll och sen så tar jag lite utav skimret bara. Och eftersom det här inte är ett cut crease så bara bländar jag det lite. Fin. Special. Nah. Fin. Ja. Alltså ni ser ju, den är fin liksom. Det är det här jag menar med att jag gärna hade haft en platt pensel. Vad ska jag göra med det här? Ja, fan fin färg. På det här skimret. Som heter last alltså. Om jag inte var tydlig nog. Det är alltså den här ljusare av de två. Faktiskt riktigt fin. Både med finger och med pensel. Den får ett superfint hejarop. Men i slutändan så blir det ju de matta som kommer på prov i den här paletten. Eftersom det bara är två skimriga. Så finns det liksom bara så mycket jag kan säga om skimmerna. Men de är fina, de ser ut att applicera fint, de bländar väldigt fint. Du kan få något mer intensivt och du kan också få något otroligt mjukt. Om du bara vill ha, ni vet, den här everyday, överlocket kind of look. Vi ska också använda den här sista då som heter E1 till och med, förlåt. Den här lilla penselbrushen. I don't like you. Den är för stor och för liten samtidigt.
Den är också ganska hård känner jag nu. Alltså den är ganska tätpackad. Men jag tar lite lite svart. Och då menar jag, jag doppar rejält och slår av. Sen så kommer jag att gå precis i yttre vet. Och lite inåt. Det ska inte bli svart. Jag vill inte ha det. Utan jag vill bara sota till. Inte en jättepigmenterad svart eller? Ja. Går ju att bygga upp fint. Ja, ganska svart ändå. Inget katastrof, inte heller någonting vansinnigt liksom. Jag kan ju tacka adjö till kommande PR-utskick. Hörni, goodbye. Sorry. Ändå finsvart, måste jag säga. Speciellt om man inte vill ha det här svart-svarta. Jag är helt övertygad om att Felicia har testat de här med sitt team på Loud Cosmetics. Jag är helt övertygad om att de har testat de här med att göra det här sotiga katta i grejen. Vill ni se mig göra det med de svarta och bruna så gör jag en reel i veckan som kommer. Inga konstigheter. Jag gör det dirr så att ni får se hur de ser ut. Gillar fan den svarta fästningen. Jag vill ändra min åsikt. Superlätt att blända. Ännu lättare än den gröna och den gula. Vilket också tenderar på att jag tror att de här skuggorna jobbar bäst med om du går in med ljust först. Mjukar upp, förstår du? Och bygger upp färgen. Tror att de här skuggorna är mer... Nu går jag tillbaka till den stora fluffen, jag bara fluffar ut det sista. Jag tror att de här är mer uppbyggningsbara än bamfärg blända. Tyvärr så tycker inte jag om att jobba så. Men jag kan jobba så, men det är inte mitt favoritsätt att jobba så. I don't know man. Fast alltså ögonskuggslucken blir ju fire, om jag får säga det själv. Så att jag har ju samtidigt inte liksom... Jag vet inte varför jag gnäller så mycket, men det gör jag väl. Men fint alltså. Eller? Vad tycker ni då? Som sagt, titta mer på det här än det här. För att jag är lite fläckig här. Och det är faktiskt eksemets fel. Alla ögon ska gå bli så på just nu. Sjukt fin grön. Sjukt imponerad av den gröna. Tycker verkligen om skimret. Väldigt imponerad av den svarta. Tänkte först att shit, den här är inte speciellt svart. Sekunden jag la lager nummer 2 på den svarta. Om man säger, när jag bländade samtidigt. Superfint. Gula tycker jag är fin. Jag har en fin blend. Skimret ser ut att ligga väldigt fint. Inklusive på mina torrområden så ser det ut att ligga väldigt fint. Ingen överdriven fallout. Alltså lite lite grann. Jag gör ju inte min bas först så jag är inte heller försiktig med det. Men ingen överdrivet så. Inte heller något överdrivet puffande i paletten. Alltså att den slår upp. Så ögonskuggspaletten. Initial reaktion, jag kommer att göra mer reels, tiktoks etc. om ni vill att jag ska göra det. Jag kanske rent av gör en 3 look 1 palette här på kanalen om ni vill se det. Det beror helt på ert engagemang om ni känner att det redan är tjatigt. Men fin ögonskuggspalett, 100%. Jag kan ju säga det redan nu att de här skimrarna har ju liksom klistrat fast sig på den här. De här kan inte jag, ser ni, den här är ju skitig även om jag torkar av den. Nej, jag vet inte om ni ser det. Jag gillar inte det matta, har aldrig gillat på något märke. Det här är helt matta Morphe, jag har kört samma grej, de blir så jävla skitiga. Och som makeupartist, som makeupartist så sitter det där icket kvar i mig. Att om penslarna inte ser rena ut, så gillar jag dem inte. Eller alltså då är de inte rena i min mening liksom. Och det är samma sak här, vi får ju se om de här stinar väldigt enkelt. Till exempel då så ser ni som sagt, den här har varit stinad i typ 5 år. Och jag använder alltid den här allra sist från Sigma som jag pratade om förut. För att jag tycker, jag får lite ick av att den är turkos. Trots att den är turkos efter 50 tvättar, 100 tvättar kanske, I don't know. Men superfin, den här tycker jag verkligen om. Jag vet inte om man kunde köpa dem separat, det här är E2an alltså. Superfint, de andra, ungefär som jag gissade. Men då har jag ju också en väldigt bestämd åsikt. Känns bra stadiga, måste jag säga. Mycket stadigare än vad jag tyckte först initialt. Det känns också som att hårstråna liksom sitter bra. Det har många gånger när man använder ett par penslar, första användningen så släpper det några hårstrån. Det har det inte heller gjort, mycket bra. Det tyder på att de är ordentligt limmade. Återstår att se. Nu ska vi hoppa till mascaran och det sista i det här. Jag kommer ju givetvis att lägga lite ögonskugga under mitt öga. Men det kommer jag göra när jag har gjort min bas. Och det är ingenting ni behöver se, tänker jag. Men nu då ska vi prata om Loud Cosmetics Natural Mascara. Så, den ska ju vara natural. Natural. Men jag ska ändå böja mina fransar. Jag började med att städa bort ögonskuggan under mina fransar. Så att det inte distraherade er. Jag kommer då att böja mina fransar först. Och jag vill också ge en liten disclaimer att mina fransar är ju typ obefintliga. Jag sminkar mig otroligt mycket, jag sminkar av mig otroligt mycket. Jag böjer mina fransar mycket, jag använder mycket lösa fransar. Alla sådana där grejer. Men jag tar min favorit
fransbröjare ifrån LA Cosmetics. Lägger den emot, böjer en gång längst in och en längst ut. Jag tror att jag ska göra det ena, alltså ett i taget, så ni kan få se skillnaden. Och då får ni då räkna in det också givetvis att jag har böjt fransarna på den här. Men jag tror inte att jag tror att jag, förstår ni, så att ni kan få förhoppningsvis se fransarna. Nu är det ganska mörkt här, men det är dess. Vad tycker jag om den här då? Väldigt fin. Jag gillar den här typen av pensel. Jag försöker komma på vilken jag tycker att den liknar mest, men någon av Benefits mascara tror jag, som den är väldigt lik, men jag kan inte säga vilken riktigt. Men den ser i alla fall lovande ut och jag tänker att jag bara kör nu. Jag börjar bara först med att se till att det kommer ner alla längst ner i fransroten. Ja, det är verkligen en naturlig mascara det här. Och sen så drar jag lite lite uppåt. Men första laget är liksom fokus på att separera dem och få ner det svarta här nere. Någon pratade om, jag ska se här, jag ska bara dra av. Okej. Någon pratade om att den här var gjord liksom för att man ska kunna, förstår ni, typ så här peta. Det tycker inte jag att den gör så bra. Men jag kan inte säga helt säker på vad de menar, så skippa det. Ja, det där är i alla fall ett lager. Jag låter den torka lite lite grann. Och då med lite grann menar jag, stängde den också under tiden. Med lite grann så menar jag en minut max. Sen lägger vi lager nummer två. Okej, det gick kanske en och en halv minut då. Tar ut den igen nu då. Fullspäckad mascara wand. Och nu lägger jag den mot roten och drar hela vägen utåt ordentligt. Fokuserar också på ändarna ordentligt. Väldigt fint separerande. Oj. De blir faktiskt också ganska långa. Inga klumpiga. Jag kommer inte göra mer än två lager tror jag. För jag är en lösögonfransk kind of girl. Men okej. Nu ska vi se då om ni kan se bra. Långa ändå, separerade, fina. Någonting speciellt, nej. Alltså jag är så ledsen, men det är ingenting speciellt. Jag önskar att jag kunde säga att åh, det här är den bästa mascaran jag någonsin har testat. Men det är det inte. Däremot så ska jag säga att jag tycker att den är fin. Jag kommer definitivt använda den igen. Speciellt om den sitter väldigt fint under hela dagen. Alltså ni vet att den inte flikar, den smetar inte och så. Den är inte vattenfast vad jag vet. Utan den är, it's an ordinary mascara. Och mina fransar ser fina ut. Det gör de verkligen. Nu, jag går i alla fall och åter på med min bas och allt sånt där. Jag tar också på mig ett par fransar, skulle jag gissa. Cause I love that shit. Och sen så sammanfattar vi det här lite. Och där hörni så är vi färdiga med dagens video och jag vill verkligen påminna er om att en av er kan vinna hela det här lilla setet. Och det enda ni behöver göra egentligen är att följa mig och lämna en kommentar. Jag skriver alla exakta instruktioner nere i beskrivningen. Väldigt simpelt att hämta. Eller titta på, läsa, lära sig, whatever. Vad tycker jag då om Felicia Aveklevs egna sminkmärke Loud Cosmetics första intryck? Och jag tror att ni vet. Jag tycker om ögonskuggspaletten. Alltså jag har tänkt på det lite, du vet så här, hur jag har uppfattat den, hur den känns, hur det ser ut nu när jag är färdig. När jag gjorde mina underögon, jag la bara det gröna och det gula även under ögat. Jag tycker att det är en fin palett. Lite förvirrande färgval, med det sagt det är väldigt mycket in the eye of the beholder liksom. Vad vill du ha i en ögonskuggspalett? Gillar du de här färgerna så tror jag att du kommer gilla formulan. Den gröna är faktiskt, ärligt talat, en av de finaste matta gröna jag har testat in a really long time. Och som ni kanske ser så älskar jag grönt, det är en av mina absoluta favoritfärger. Den gula är mer pigmenterad än min egen gula. Och vare sig man gillar gult eller inte så är det en otroligt fin färg på typ alla ögonfärger. Så att jag tycker att den här gula, lite mer orangea. Grönt är också jättefint, det är en flytfärg så du kan göra den mer kall, du kan göra den mer varm. Jag ser jättemycket fram emot att leka med den här mer. Det gör jag verkligen. Är det en ny favorit? Det är det inte. Gör det någonting? Nej, allt kan inte vara det. Jag ser jättemycket fram emot vad Loud Cosmetics kommer att släppa mer för ögonskuggor i framtiden. Eftersom den här heter The First Letter Eyeshadow Palette. Och penslarna då. Jag tycker egentligen om penslarna. Kvaliteten känns som att den är där. Jag gillar att det är intryck på dem. Jag gillar inte det matta. Jag tycker att de är lite lite för korta. Dock väldigt mycket personlig preferens. Och helt ärligt så hade det räckt för mig att bara ha den här. De här gör sin grej absolut. Men den här gillar jag inte alls. Och den här är för stor.
Så jag vet inte. Det finns ett användningsområde för det. Det handlar så mycket om hur du sminkar. Kanske är det här en typ av penseltrio som du inte skulle kunna leva utan. Jag personligen hade kunnat leva utan de här två. Kör på den här, en platt och en stor fluffig pensel. Alla typ E40 från Sigma, eller ni förstår, typ den där jag använder från Flair, ni vet, stor fluffig. Ja, den här ju. Det här är alltså tapered blending brush från Flair, som är liksom stor och fluffig, jag gillar det. Men personlig preferens så. Tycker att det är ett jättekul släpp, det tycker jag. Jag ser så mycket fram emot att se vad Felicia och Loud Cosmetics kommer släppa i fortsättningen. Mascaran, alltså jag kan inte säga så mycket. Jag tycker att det är en fin, basic, trevlig mascara. Ingenting superspeciellt, men väldigt fint. Det separerade väldigt fint. Håller den fint så tror jag att det kommer bli superpoppis. Så, fin kollektion. Jag ser jättemycket fram emot att se vad de har i görningen, vilket jag är säker på är mycket. Och Loud Cosmetics hittar ni och köpa på loudcosmetics.com, tror jag. Så vet ni det. Tack för att ni kikade på dagens video. Hoppas att ni har gillat den här videon. Så syns vi givetvis så snart.